meter och voltstart. Loppet går program enligt och vi kommer att få 15 kallblodiga hästar till start. Vi har start om 5 minuter, 5 minuter till start. Ett. Två. Kör. De är iväg i dagens tredje lopp där invändigt ett Vilmin som öppnar bra, tar hand om täten, följt av nummer 4 Stjärn Truls CF. Som tredje 2 Briodin, som fjärde 3 Sländan. Vi har haft markförlust för 9 dagar. Längre ner följer 5 Texida. Fram där invändigt i den första svängen nummer 6 Odin Lynet. Längre ner i andra spår har vi nummer 10 Åstas Gotthard. Som är på väg fram längre ner i andra spår liksom nummer 7 Klackblixten. Upp för att passera 500 meter där framme i täten är nummer 1 Vilmin med 3 Sländan på utsidan som nu också tar över täten. 500 meter på kilometertiden är en 32,5. Fram via tredje spår, 7 Klackblixten som är under avancemang. Söker sig fram här upp utvändigt om ledande nummer 3 Sländan. Vi har i andra spår 10 Åstas Gotthard. Följde bakom av nummer 6 Odin Lynet. Kvar ute i tredje spår blev 8 Min Kuling som har backat sig sist. På väg upp för att passera 1000 meter, nummer 3 Sländan där framme i täten, varvet på 1.32. Kollar vi längre ner i fältet så hittar vi som 4 i andra spår, 15 Mopilen. Där bakom nummer 13 Mokaxe. Vi har även nummer 11 Sormjärven som haft markförlust på väg fram längre ner i andra spår, galopp för nummer 13 Mokaxe. Vi har dem då här ute på slutrundan med nummer 3 Sländan där framme i täten. Det är när vi ska ut här på den bortre långsidan med nummer 1 Vilmin i rygg på ledaren. Först i andra spår där har vi nummer 7 Klackblixten följt av nummer 10 Åstas Gotthard. Långt nerifrån kön påbörjat avancemang nummer 15 Mopilen. Som är först fram via tredje spår. Längre ner även nummer 8 Min Kuling. Liksom nummer 11 Sormjärven som också provar längre ner men är mellanhästar just nu har utvändigt om sig 13 Mokaxe. De har en bra bit fram till ledande nummer 3 Sländan som leder in i den sista svängen. Gör det med nummer 7 Klackblixten på utsidan. Vidare i tredje spår där har vi nummer 15 Mopilen. Kommer här i utgången utav den sista svängen. Nummer 3 Sländan där invändigt när upploppet är kvar. Mitt i banan kommer nummer 15 Mopilen. Fortfarande där framme i täten nummer 3 Sländan så kommer mitt i banan 15 Mopilen.
Så galopperar 15 Mopilen. Då har vi invändigt igen nummer 3 Sländan. Följt av nummer 1 Vilmin. Kommer här den sista biten in mot mål. Vi gör det med nummer 3 Sländan. Diskvalificera nummer 15, Moepil. Jansson. 2 nummer 1 Vilmin och 3 nummer 4 Stjärntrull CF. Ordningsföljden 3, 1 och 4. Sländan är uppförd av Toine och Erika Larsson. Det är Görel Eldstål Vilén och Sven Vilén som äger Görel Eldstål Vilén. Är det som tränar Torbjörn Jansson körde till segern. Segertiden 30:04. Hederspris till segrande hästs ägare. Ja, vi får upp den ena stjärnkusken efter den andra här på vinnarpodiet. Här har vi en kille som kan köra häst i alla fall, Torbjörn Jansson. Varm eller kallblod spelar ingen roll, du brukar kunna hitta först. Ja, det gäller ju att ha något att köra med, va? Och i det här fallet så hade du det? Ja, hon var lite trevande för första biten där, men sen när vi kom till ledning så kändes det bra. Det var väl det som var lite grann av ditt genidrag är att utmana och kunna ta över täten. Ja, jag blev utan rygg. Jag tyckte inte jag hade mycket val. Jag måste prova. Och jag var lite orolig att jag skulle få svar, men han släppte ju direkt. Sen stod du och vägde lite mitt på upploppet, tyckte jag, som ser er komma emot mig så att säga. Du som hade koll på åt sidan, hur kändes det då? Ja, men så är det ju. Men det var ju, den kom ju rätt så fort, Ulf Olsson där. Men nu är det ju travtävling. Visst är det travtävling. Och du har vunnit. Grattis! Tack! Segerdefilering får vi av Sländan och Torbjörn Jansson. Jag stod här och tänkte på Lasses flekupong för en liten stund sedan och ja, det var inte mer än att det hade kunnat gått om du hade fått luckan.